Hej Oskar. Hej, hej. Hur står det till så här några dagar efter första matchen och dagen innan cupmatch och snart dags för det här att premiera? Det är mycket som händer nu. Det är mycket nu på en gång faktiskt. Mm. Ja, men det är jättebra. Fortfarande skön känsla efter premiären. Få åka upp, vinna. Ta med sig 3 poäng hem, bara i en erkänd svår bortamatch också. Mm. Sen cupmatch imorgon, precis som du säger. Också roligt. Komma ett lag från högre division. Och sen ser man fram emot ytterligare nästa då redan på måndag för att spela hemma på Studan igen inför hemmapubliken. Ja, det är jätteroligt att det är igång nu. Du inledde ju också årets målskytte. Det är inte vilken målskytt som helst. Du har inte direkt gjort dig känd för att vara en målspottare i Sirius åtminstone. Det var ditt första mål. Första mål i eller i tävlingsmatch. Stämmer. Ja, det stämmer. Men det är väl de vi räknar. Det är de som räknas. Ja. Ja, det var passande. Mm. Det var ett av mina enklare och fulare mål kanske, men de räknas de också. Ja, vad var det som hände då som inte såg? Det var frispark från våran vänsterkant som Kim Skoglund slog väldigt bra med en inåtskruv mot bortre stolpen. Sen får han en touch på, jag vet inte om det är deras eller våra spelare i mitten. Mm. Så det fortsätter gå mot bortre. Jag fullföljer min löpning på bortre stolpen och står väldigt passande där när den dimper ner och sen petar jag bara in i hyfsat öppet mål. Hur viktigt är det att få en bra start? Det är mycket som snackar om det. Det är fortfarande 25 matcher kvar. Ja. Det är långt kvar. Men vad betyder starten? Alltså för oss är det jätteskönt. Framförallt är det ett kvitto på att allt vi har gjort under vintern här har varit bra. Och att få fortsätta känna oss starka även i seriespel, det är jätteviktigt. Mm. Vi går in i seriespelet med en väldigt skön känsla och det blir inte mindre skönt av den här segern direkt. Nej, det förstår jag. Men som sagt, nu först imorgon så väntar cupmatch mot Brage. Superettan motstånd som ni känner till väl efter träningsmatchen för den här veckan. Ja, exakt. Nej, men det ska bli väldigt kul. Alltid kul att spela mot bra lag och lag från höger serie. Jag tror vi har en stor chans imorgon. Vi fick se en del av dem när vi mötte dem borta i träningsmatchen där. Så att, jag tror vi har goda chanser imorgon faktiskt. Det låter bra det. Och sen som sagt på måndag, annan påsk, så spelar du på Studan. Det är ett toppmöte som väntar i Sirius och Vasalund. Ja, exakt. De är också hyfsat favorittippade. Mm. Nej, det ska bli jättekul. Vi mötte dem för några månader sedan. Första träningsmatchen där och vann med 2-0. Mm. Kände oss rätt starka redan då. Sen är det skillnad på träningsmatch och tävlingsmatch. Så att, det kommer bli en tuff match, men vi går in i den med en väldigt bra känsla och sen vet vi att vi är starka här hemma på Studan också. Precis, jag hoppas att vi kan fortsätta visa det 2011 på samma sätt som under 2010. Oh, ja, det har vi alla planer på. Ja, det har gått jättebra. Lycka till! Tack så mycket, tack!